I den här uppgiften så ska Ulla blanda en 8% saltlösning och det ska vara viktprocent och hon använder sig av 12 gram salt och frågan är hur många gram vatten behöver hon? Så det första jag gör det är att jag tittar på så här, jag vet att 8% av vikten är 12 gram. Och frågan är då, vad är 100% av vikten? Hur stor är den totala vikten? Och här kan man räkna på några olika sätt. Det jag kan titta på det är att om 8% är 12 så kan jag ta fram vad 1% är. 1% det får jag fram om jag tar 12 dividerat med 8. Och 12 dividerat med 8 det är 1,5. Så 1% det är 1,5 gram och då måste 100% det måste då vara 150 gram. Så det är ett sätt att räkna ut den totala, här är alltså den totala vikten. Ett annat sätt att se på det, det är att vi totala vikten är x. Och så tar jag x och så sen multiplicerar jag det med 0,08. Och det här är detsamma som 12 gram. 8% av totala vikten är 12. Så får jag att den totala vikten är då 12 dividerat med 0,08. 0,08. Och 12 dividerat med 0,08 det är också 150 gram. Så det är den totala vikten då. Vilken metod man använder i den här uppgiften så spelar det inte så stor roll. Men om jag vet den totala vikten som är 150 gram och så vet jag hur mycket salt jag har tillsatt, det är 12 gram. Så måste ju resten vara vatten och 150 minus 12 det är lika med 138 gram. Så svar, behovet av vatten är 138 gram för att få till den här lösningen.